Familjemedlemmens oro för Chris Wanil efter hans tydliga förändring förstår inte. Den kungliga familjemedlemmen är förbryllad, hur ska detta gå? På kronprinsessan Victorias födelsedag gjorde prinsessmaken Chris Wanil debut på svensk mark, och det hade gått nästan ett år sedan han skymtades i officiellt sammanhang sist. Det var också hans första framträdande sedan flytten till Sverige. Nu väntar ett nytt liv i Stockholms innerstad, en klar omställning från den anonyma tillvaro han haft i Florida. Och den stundande livsstilsförändringen har fått många att haja till, däribland en kunglig familjemedlem. Chris Wanils beslut att flytta till Sverige förvirrar. När hovet lät meddela att prinsessfamiljen beslutat att flytta hem till Sverige igen blev många förvånade. Det är ju ingen hemlighet att paret trivs bra utanför det kungliga strålkastarljuset och borta i staterna där de kan flyga helt under radarn. Svensk Damtidnings chefredaktör Johan T. Lindvall tillhörde skaran som reagerade med viss förvåning, speciellt gällande just Chris nya liv. Jag har väldigt svårt att se hur Chris ska akklimatisera sig till Sverige och Stockholm. Jag vet att han ofta förbrukade beklaga sig över den uppmärksamhet hans person skapade när han var ute och rörde sig på allmänna ytor. Ja, Chris har ju berättat att han inte gillar att bli smygfotad eller igenkänd när han går ut på stan, något han sluppit i soliga Florida. När han nu flyttar in på en toppadress mitt i centrala Stockholm kommer det onekligen riktas fler blickar mot honom, och Madeleines faster prinsessan Birgitta är inte säker på hur det ska gå. Prinsessans oro över Chris Wanil, efter tydliga förändringen. Det var i en intervju med Expressen som prinsessan Birgitta vädrade sin oro kring Chris och stundande flytt hem. Inte heller hon förstod hur det skulle gå. Det förstår inte jag. Hur ska han klara det? Madeleine, ja, men jag förstår inte hur han ska klara det. Men de vill komma hem för att de vill ha barnen i svenska skolor, sa prinsessan till tidningen. Precis som Madeleine och Chris har ju Birgitta flytt Sverige för ett anonymt liv utomlands. Hon har bott i München och Mallorca hela sitt vuxna liv och är inte sugen på att göra en Chris. Jag vet inte var jag skulle ta vägen om jag inte kunde vara här. München vill jag inte tillbaka till, Sverige inte heller. Därför stannar jag här, men vi får se, jag skjuter allt det där bort,